berätta om han är en av dem som har fått upp på den berättgård. Det var den tre Oskar Gustafsson. Man har fyra, Martin Gerts, man har fem, Oliver Halter. Man har sex, Fredrik Karlsson. Man har sju, Ludvig Hallefors. Man har åtta, Thomas Kloppenen. Och man har nio, Lukas Ibai. Yeah.